Så, vad gör du Britta? Jag vallar lite. Sådär ja. Vad händer när du tar i? Det händer ingenting. Det sitter ju mer att ta i, håren sitter fast. Sådär. Så jag kommer nog flytta bordet före jag flyttar skidan. Så det funkar? Det funkar kanonbra. Det är kul att höra.